Då sätter vi igång och vi kommer att börja med en map ban. Och vi vann vår första rankade match i den här säsongen. Så vi får se vilka kartor vi får välja mellan idag. Jag vill banna Theme Park, men jag vill banna Outback ännu mera. Alltså, jag vill hellre banna Outback, men förhoppningsvis så bannar det andra laget Coastline. Eller förlåt, de... Nej! Va? Hur? Bannade inte vi alla Coastline? Eller Outback? Alltså, jag förstår inte vad som hände. Återigen, var det inte vi som bannade Outback? Antagligen var det någon som flyttade sin jävla röst till Theme Park bara för det. Jag vill inte heller se Jackal på den här kartan. Alltså jag tycker inte om Outback. Du kan ju bli, please, ban. Jo. Three of you are responsible for us playing on Outback. You'll pay the price for it. Doki stays. Okay, boy. We gonna win this shit. Don't worry. That's the thing about Outback. Nobody wins on Outback. We all just lose, both teams. So Kanga will win. Alltså, jag tycker inte om Outback. Jag har aldrig lärt mig hitta på den förbannade kartan. Jag tycker inte om kartan överhuvudtaget. Bara för att retas med dem så överväger jag faktiskt att spela Doki. Bara för att det skulle vara kul. Sen så har ju hon fått ett nytt 3.0-sikte på hennes gevär också. Så det är ju intressant. Ja, men vi väljer henne, får se, 3.0-siktet, barrels. Vi kör ett vertical grip så att vi får lite mer stability i det hela. SMG-12an kör vi dock angle grip på, så den får lite mera sådär. Och så kör vi smoke grenade, så att vi kan täcka en plant om vi då ska. Det var lika bra att vi inte körde Thatcher, därför att vi har ingen hard breacher just nu. Det är lite roligt att de skryter om att ja, men nu kommer vi vinna på Outback. Och vad händer? Jo. Vad händer? Ja. Jag spelar nästan aldrig Doki, så det här kommer bli kul. Jag kan inte ens, alltså jag har till och med svårt för att uttala namnet så. Och alltså, en av anledningarna till att jag sällan spelar henne, trots att jag tycker om hennes gadget, är faktiskt vapen. Alltså, hennes vapen är verkligen en supportoperatörsvapen. Och det roliga är att jag vill att Siege gör mer. Jag skulle helst vilja att hon inte hade en kulsprutpistol som sidovapen heller, utan bara hade en pistol. För att det skulle tvinga Doki att befinna sig i en supportroll. Och det vill jag tvinga Rainbow Six-operatörer till. Jag tror att det skulle vara fantastiskt om supportoperatörer var tvungna att agera som support. Good night. Let's go, bitch. Ah, vi fick inte iväg det tredje skottet tillräckligt väl. Om vi bara lägger oss lite i undan här så är vi okej. Okay. Om nu Ash inser att hon faktiskt måste plocka upp oss också. Ah, det spelar ingen roll. Sofia inser det.
Thank you. I'll give them a call. Väldigt stabil skytteplattform det här. Rök ut. Ah, fan också. Jag borde bytt till SMG 12an innan jag hoppade in där, men ja. Det är sånt som händer. Alltså det faktum att jag inte hade bytt vapen var verkligen mitt fel där. Jag borde ha bytt vapen innan jag hoppade in. Ooh, det där gick högt. Ja, 15 sekunder har du på dig, grabben. 10 seconds. 5 seconds. Och de vet dessutom att de bara behöver spela tid. The time limit has been reached. Jag har aldrig riktigt fattat hela poängen med att vara så passiva när det kommer till Siege. Liksom, tror du verkligen att någon kommer att springa ut när allt de behöver göra för att vinna en rankad runda är liksom att stanna hemma? Alltså vi kan ju välja Firmite uppenbarligen, så vi väljer väl honom. Kollar vad han har. Jag tror faktiskt att vi prövar en liten hybrid av det jag brukade spela. Jag brukade köra honom lite med AKG och Angled Grip, men det var inte tillräckligt träffsäkert. Sen så spelade jag honom en tid med AKG och Vertical Grip, men då tog bössan för lång tid att få upp till axeln. Och sen så spelade jag honom ett tag med Red Dot. Och med det nya 2.0-siktet så undrar jag om det inte kan bli så att vi kan hitta en balans mellan de båda sakerna. Det är långt ifrån garanterat, men det fungerar i alla fall för Thatcher, så. Så där, då har vi det nya ping-systemet. Insertion in 5 seconds. Jo då. Dessutom så har vi mycket mera översikt här, så. Ja, det där var kanske inte det bästa stället att. Vi får se vad Blackbeard hittar på helt enkelt om. Ja, Blackbeard tänker inte hoppa in där i alla fall, tydligen. Airjab ready to knock them out. Jag ska inte stå bakom honom. Men med så lite tid kvar så tycker jag nästan att vi börjar bli dags att röra lite på sig. Vi ska se vad vi kan hitta här. Om det inte är någon själva vi har Goyo precis där. Ja,
Go here. Swapping mags. Go yellow. You load your bomb. Vad fan tog han vägen? He's behind the bull. I'm going for the plant, keep me covered. Där! Nu har vi dem. Diffuser is active, protected at all costs. Den här kombinationen på Fermites verkar fungera väldigt bra. Fuck yeah! Tre nedkämpningar. Bara vi började spela lite mer aggressivt. Öppnade upp där de inte väntade sig. Jag är nöjd. Vi... Ah, vänta. Inte Thatcher. Sådär. Så. Nej men alltså. Jag tyckte den där kombinationen fungerade väldigt bra på medium avstånd. Jag får visserligen samma ostabilitet i vapnet. Men det påverkar inte lika mycket som det gör på 2,5 siktet. Så vi fortsätter helt enkelt på det viset och ser om vi inte kan få lite fler av den sortens resultat. Men det faktum att vi hade en hard breacher räddade antagligen den situationen. Vi hade inte kunnat pusha på det samma sätt annars. Alltså just nu så kunde vi pusha från ett sätt de väntade sig inte att vi skulle komma därifrån. Och sen så tror jag också att det var så att när den luckan väl var öppen så insåg de inte att vi faktiskt skulle, att vi tog oss in så fort också. Så. We need to locate a bomb. Där har vi en bomb. Och där har vi bomb nummer två. Wee! Ten seconds. 5 seconds to go. Okej, bottenvåningen den här vändan då. Gärna. Ah, fan också. Jag skulle egentligen fått in granaten, men... Jäger is down. Okay. Guess they're upstairs. Sweet dude, full bank. Setting up to charge. Intressant, den där... Undrar om det är IQ-buggen som är tillbaka.
Ja, det verkar det som att det kan vara att det är Q-buggen som är tillbaka. Ja. No vote och sen så kör vi mute. Det kan vara så att de vill köra hard breacher för att försöka kontra någonting liknande som det vi gjorde. Och om de imiterar oss på det viset så känns det bra att ha lite denial redo. Protect the bombs. Vi sätter ner en jammer där. Alltså att sätta ner en jammer där är nästan inte nödvändigt. För att om vi gör det så... Sådär ja. Då har vi en störsändare kvar. Jag vet inte varför jag är tyst när jag pikar på det här viset. Jag tror det har att göra med att jag känner att jag vill inte vill avslöja vart min position. Som om de kan höra mig så att säga. Det var ju så i The Division i början att du kunde alltid höra andra spelare när de pratade i närchatt. Det var jäkligt roligt faktiskt. Problemet är att om man skulle införa ett sånt system i Siege, allt som skulle hända är att folk skulle bara börja använda Discord och motsvarande. Ups. Där var det tydligen någon. Får vi se om de... Blackbeard dök upp där och det hjälpte inte Blackbeard ett dugg. Vi ska se om vi kan ta oss upp för andra trappan och kanske slå dem i ryggen. Det går ju bra. Om ni alltså jag fick en gång frågan, men varför suckar du så mycket efter mellan varje spel även när det går bra? Uppbyggnad av spänning, liksom det är en stor utandning för att jag har liksom svårt att förklara. Den där flankningen gick bra. Vi borde egentligen fått den andra nedkämpningen också om det hade funnits rättvisa i världen, men ja. Eftersom det inte finns rättvisa i världen så kommer någon av de andra ungtupparna här att fullständigt stjäla min MVP-spot som
Okej, så då är vårt första jobb här att se till att de inte kan göra det som vi gjorde. Och det innebär ta med en Thatcher eller far och flyg era jävlar. Så där, då har vi sagt åt dem att ta med sig en Thatcher om de vill. Eller sagt, det är lite sent för det, om vi ska vara sådana. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Vi sätter en drone interceptor här. Så. Finen har lokaliserat åtminstone en bomb. Namat, I killed not. Zofia dead. Som sagt, någon av de andra ungtupparna kommer väl stjäla min MVP. Gloria här. Nåväl, det enda vi egentligen behöver göra är att hålla i en och 30 till. Och förhoppningsvis så har fienden blivit så försiktiga att de håller sig. Problemet är bara det att om vårt lag blir för aggressiva så har vi ett problem. Oh, Hibana is jammed. Det är perfekt. Det är perfekt. Hibana jammed again. Ja, vi har redan förlorat MVP:n där. Såvida inte vi får sista. Nej, det fick vi inte. Vi förlorade MVP:n fan också. Ah, ja. Vi vann matchen i alla fall. Alltid någonting. Hade vi bara spelat bättre första matchen så, eller första vändan, så hade vi antagligen inte hamnat i den här situationen, men med 7,5% chans i battle pass. Eller till Alphaback, nej. Vi fick lite progress på Battle Passet i alla fall. Alltid något.